Alltså att vi har något fet över hela platsen här, så ni har något hit i den. Jag måste råka. Och vi måste måla, pappa, ska jag ha något? Vad var 17 ungar? Hela natten lång, dadada. Elsa! Men just fan, det är mysigt att ha det så här. Nära bra. Men då kan man åka ut och skriva om det. Det är lite närmare än vi hade land för 20 ungar förut. Sen lika långt hem. Det är inte att man har mot det. Men vafan, du har ju toaletten. Stanna där. Thank you.
Smart den här kon. Kolla här. Kolla här. Det är ju vaj. Nej, Tobias, den andra hon. Hej. Stanna, stanna, stanna här, sitt.